Imorgon inleds klimatmötet i Paris. Och för första gången på 20 år så hoppas nu länderna att de ska kunna enas om ett nytt globalt klimatavtal. En av nyckelpersonerna i detta är förstås USA och vi har med oss Rolf Porseryd direkt från New York. God morgon Rolf, hur går klimatdebatten i USA? Ja, man kan väl säga att den drar åt olika håll och landet är splittrat, men man kan ju se de enorma problem som har kommit i spåren av miljöförstöringen med torka, med översvämningar, med nedsmutsning. Och Staffan Ahlström och jag, vi åkte upp till Maine och Mainekusten där vattentemperaturen bara på några år har höjts med flera grader och därigenom orsakat en stor förändring i det marina livet. The cod fishery in Maine was huge. It was one of the reasons why this region was colonized, because of the terrific value of codfish. And at its heyday in the 1800s, there were 10,000 full-time cod fishermen on the coast of Maine. Bob Stenek har som forskare ägnat mer än 30 år åt det marina livet utanför Maine och sett förändringarna som ett resultat av den globala uppvärmningen. The majority of the US public actually believes that climate change is happening and that it's caused by human activities. But trying to balance the interests of the oil industry, coal industry, it's been a very difficult time to try to reduce emissions, which we must do for the good of the planet. And I don't know, it's frustrating for those of us in the United States. Marty Odlin säger adjö till sonen Alex och ny vecka hemifrån väntar. Marty är tredje generation yrkesfiskare och han känner viss oro över utvecklingen. It's been a concern for a long time that we're not seeing the codfish. So it's normal for us to have dips in codfish, but then you expect to see a spike. And each successive cycle, the spike has been lower and lower and lower. So yeah, that's something that concerns us. There's a lot going on in the ecosystem besides just a little bit of water warming up in the past 4 or 5 years. You do have to say that the long-term prospects for cod is not good for the Gulf of Maine. It's going to be continuing to get too warm for them. They need certain cool temperatures for their young. They need certain cool temperatures for their metabolism, and this system is becoming too warm. Is it the global warming or is it something else? It's mostly global warming. Och när nu torsken försvunnit har hummern tagit över i vattnen utanför Maine. It's huge. It's had a 5-fold increase since 1985. And if you look at cod, they've had about that much of a decline. It means the lobster has not yet been affected by the global warming, is that right? Well, no, it actually is gradually moving to the north and to the east. So even in the state of Maine, the highest lobster landings were several hundred miles to the south. Now they're several hundred miles to the north. Yeah, and it's definitely temperature driven. Whatever happens, we'll adapt. We've been doing it forever. We've always been adapting. I think that doesn't mean that climate change isn't going to be a huge issue for the rest of society, right? And we have to address what's going on as far as CO2 emissions, but I think we'll be okay. Fiskarna och forskarna är långt ifrån överens om hur det varma vattnet kommer att påverka fisket i framtiden. Men Bob är helt övertygad om att vi står inför stora förändringar. I think you're going to see what we call gentrification of the coast of Maine. This co-op may not be a co-op. It might be where wealthy people like to have their docks. And that will become a social shift that will be unprecedented. It fundamentally changes the fabric of our coastal zone if we sort of lose this maritime heritage. And that is what's at stake with climate change, in my view. Nu åker alltså president Obama till Paris. Rolf, har han amerikanska folket med sig? Har han dem i ryggen?
Det goda, Ebba, som vi just fick höra här nu i USA, det är att Bill Gates kommer att presentera en mångmiljard-dollar-fond för förnyelsebar verksamhet runt om i världen. Och det kommer kanske sätta lite prägel på inledningen av hela konferensen åtminstone. Men här i USA är Obama den president som är den första och egentligen den enda som har satsat hårt på klimatfrågor. Men däremot har han ett enormt motstånd, inte minst på den republikanska sidan, som sätter käppar i hjulet och säger om de får makten så ska de stoppa alla försök som Obama nu genomför. Hur ser i övrigt motsättningarna ut i USA kring klimatfrågan? Ja, man kan säga att framförallt så är det de stora ekonomiska intressena som styr. Kolindustrin är på nedgång, brytningen av kol, för att den är för dyr. Den har blivit billigare med både med gas och med olja och inte minst med elen, solenergin och också vindenergin som kommer på stor front, inte minst i de solrika staterna. Men det är där motståndet finns från de stora intressena som vill behålla det som är. Man är rädd för att det ska kosta för mycket för USA, att de ska tappa sin position som ekonomiskt ledande i världen. Kan man se någonting om hur detta kommer prägla det kommande valet? Jag tror att det kommer att bli en ganska stor fråga eftersom Hillary Clinton kommer att gå i stort sett i Obamas fotspår och driva frågan om vikten av en gemensam syn på vår värld i framtiden. Medan oavsett vem som kommer att bli republikansk kandidat så kommer han att vara stenhårt emot och så försöka göra allt han kan för att de initiativ som Hillary Clinton har tagit kommer att stranda. Varmt tack för detta, Rolf Porseryd, direkt från New York.